Då är det en stor glädje för mig att få än en gång hälsa er välkommen till torgmöte här på Töcksfors torg. Jag satt här och funderade. Första gången som vi anordnade ett torgmöte, det var 1936. Varför kommer jag ihåg det? Jo, årtalet, för att det är just det årtalet som jag råkade då vara född. Och sen så har vi hållit på med torgmöten, men vi har nu hållit upp en par år. Men på grund av coronan så har vi börjat om igen. Men som sagt var, känner varmt välkomna än en gång till torgmöte här på Töcksfors torg. Och idag så har vi glädjen att hälsa släktingarna välkommen. Och det är Kerstin och Kenneth och Camilla som står för sången. Och ni är särskilt välkomna. Sen så har vi Lennart Jonsson. Han har varit med här nu de här gångerna vi har haft torgmöte. Och anledningen är ju helt enkelt så att de här torgmötena, de skickas så småningom vid något lämpligt tillfälle på Church Online. Och där kan ni gå in på pingstkyrka.se och trycka på media, så kan ni lyssna på de här torgmötena bland annat och även andra. Men som sagt var, känner varmt och innerligt välkommen. Och nu ska vi göra som vi alltid brukar att göra. Vi ska be att han som har makten och han som är anledningen till att vi har samlat ett torgmöte, ett gudstjänst. Nu ska vi be till honom att han välsignar det här mötet. Tack Jesus att vi får lägga den här samlingen och torgmötet i dina händer. Vi ber om din välsignelse. Jesus, du känner oss var och en, du vet vad vi heter, du vet hur vi mår, ja du vet allt. Var med släktingarna som ska sjunga ditt evangelium för oss här idag. Tack för att du hör oss, i Jesu namn. Amen. Så hälsar jag släktingarna välkommen fram. Ni får väl höra Todder om det är liksom behöver att höja ljudet. Det finns ju vissa gränser även på det naturligtvis. Men som sagt var, känner välkomna. Mitt liv är lik en resa bland bränningar och skär. Jag har lots ombord, ty min Jesus är mig när. Då vet jag att jag tryggt ska hamnen nå. Lugna hamn, efter stormiga färden. Ljusa mål, för min längtan och tro. I den himmelska världen, ljuva hem, där jag evigt ska bo. Hur gott det är att veta att lotsen är ombord. Han håller rodret säkert i sin hand. Och skulle stormen hårdna, då säger han sitt ord. Och lätt blir resan mot den andra strand. Lugna hamn, efter stormiga färden. Ljusa mål, för min längtan och tro. Himmelska världen.
en mängd av stjärneljus ifrån Guds löftes himmel mot mig led. Det lyser upp min farled bland breda böljors brus, mitt hemlands kust, mitt öga snart skall se. Lugna hamn efter stormiga färden, ljusa mål för min längtan och tro. Sköna land i den himmelska världen, ljuva hem där jag evigt ska bo. Ljuva hem där jag evigt ska bo. Nu har vi sjungit om farmors bönevrå, och då ska vi ta en sång som farmor brukar sjunga för oss när vi var små, jag och Kenneth. Och den heter Väl nu väl Jesus, en gammal sång.
som står i livets ljusa morgon. Ge honom hjärtat nu då du är ung och varm. Han är en trofast vän i glädjen som i sorgen. Han skall dig säkert leda genom världens land. Ska vi ta en som heter Jag seglar nu hem, och det är Ted Sandstedt som har skrivit den. Och han har berättat att han var en gång på västkusten på en möteserie, och då var det familjer där som hade sina ute, ja, gubbar och allt, de var ute och fiska. Och så kom de en dag till honom och frågade om han ville följa med ner till hamna och möta dem när de kom in med fiskebåtarna. Och det ville han, och när han stod där och såg när de kom in och alla blev glada och hälsade dem välkommen, så skrev han den här sången. Där kommer sakta in, folk vinkar och de ler. Nära kära jublar och hälsar dem välkommen. Min tanke går i himlens land, där vänner skiljer sig med. Jag seglar nu hem på livet av mot himlen. Bibeln är
Jesus styr mitt skepp med säker hand. Jag seglat har på många hav, gått genom svåra stormar. Det lärde mig att bedja och att tro på frälsaren. Nu jag lättat ankar, min kurs är lagd mot himlen. Jesus står där på den strand där vänner skilt sig med. Jag seglar nu hem på livets hav mot himlen. Bibeln är mitt fyrtorn som lyser in mot land. Anden leder mig och ger mig vind i seglen. Jesus styr mitt skepp med säker hand. Vi seglar här på livets hav och genom svåra stormar. De visar oss på Jesus och han ger oss kursen hem. Dimman har nu lättat, vi är på väg till himlen. Många är i himlens land där vänner skilt sig med. Jag seglar nu hem på livets hav. Lyser in mot land. Anden leder mig och ger mig vind i seglen. Jesus styr mitt skepp med säker hand. Anden leder mig och ger mig vind i seglen. Jesus styr mitt skepp med säker hand. Tack ska ni ha. Vi kommer att få lyssna till mer sång. Jag tänkte jag skulle ta er med tillbaka cirka 2700 år. Och det var väldigt, tänker du. Ja, men det är en profetia i profeten Jesaja som gick i uppfyllelse för 2000 år sedan när Jesus kom. Den här profetian, den handlade alltså om Jesus, och den lyder så här: Se min tjänare som jag har utvalt, min älskade i vilken min själ har glädje. Jag ska låta min ande komma över honom, och han ska förkunna rätten för folken. Han ska inte tvista och skria. Hans röst ska man inte höra på gatorna. Ett brutet rör eller strå ska han inte krossa, och en rykande veke ska han inte släcka. För han har fört rätten till seger. Så är det. Och så kommer det som är egentligen. Och till hans namn skall folken sätta sitt hopp. Den här profetian hade man då väntat på i cirka 700 år. Och så gick den här då i uppfyllelse när att Jesus kom. Och det som jag skulle vilja stanna lite grann, några minuter inför, och det är den sista, hur profetian slutar. Och han ska föra, och han ska ge folken hopp. Och han ska ge folken hopp. Är det någonting som vi behöver idag i dessa märkliga tider, så är det väl hopp. Och jag vet ingen annan än Jesus är den som kan ge folken hopp.
Och detta är min hälsning idag. Han ska ge folken hopp. Om vi inte kommer ihåg någonting annat utav vad jag säger här idag, så kom ihåg det, att det är Jesus, han har inte förlorat kontrollen. Definitivt inte. Och det är han som kan ge folken hopp. Och det är väl någonting som vi verkligen behöver idag. Evangelium, det är ju ett glädjebud. Evangeliet, budskapet om Jesus. Men det är inte ett urvattnat evangelium som vi behöver. Utan det är ett budskap med substans. Evangelium, det ger glädje och det ger harmoni. Det finns inget annat som kan ge en sådan glädje och harmoni som evangeliet om Jesus. Och det är evangeliet, den befriar, den ger frihet. Det står om frihet för det fångna och syn för det blinda och så vidare. Evangeliet, det är någonting som berör. Det berör oss. Namnet Jesus, det är ju väldigt laddat. Och det finns sammanhang då man nästan inte kan nämna namnet Jesus. Men det är han som ska ge folken hopp. Evangeliet, glädjebudet, det ger trygghet. Trygghet på djupet. Även om det stormar och det kan se besvärligt ut. Vi kommer alla in i olika skeden i livet. Då liksom det kanske tar emot. Men kom då ihåg att han är den som ger hopp. Evangeliet, det ger kraft i prövningens stund. Och jag sa alldeles nyss, vi kommer alla in i situationer i livet då vi kan få uppleva prövningar. Men det här, han ger den enskilda människan hopp som ingen annan. Jag kommer att tänka på för ett antal år sedan, så jag höll på att jobba på bygget, nästan när jag var på det huset bakom torgscen här. Så var det en av mina arbetskamrater som kom och sa så här: det är konstigt med deras läsare som, de har ju itna an och kommer med en Jesus. Nej, säger jag, du har fattat det helt. Vi har itna an och kommer med en Jesus. Det är han som ger folken hopp. Han känner dig och han vet vad du behöver idag. Och han känner mig. Det känns ju helt underbart att ha den här tryggheten. Att det finns en som känner mig. Han vet precis allt. Jag behöver inte förställa mig för honom. Han vet allt. Och jag tänkte jag ska... Jag kan inte hålla på länge, men jag har några sånger som i segertoner som jag älskar. Och nu ska du få en vers, en par ifrån den här sången som jag tänkte på jag skulle vilja ge er. Det handlar om Jesus och att det är genom namnet Jesus som vi kan få uppleva frälsning. Så här lyder den. Namnet Jesus, skönt det klingar. Låt det ljuda runt vår jord. Inget annat världen bringar hopp och tröst som detta ord. För det namnet hatet viker, för det namnet ondskan flyr. I det namnet skall Guds rike bryta fram när dagen gryr. Och så kommer kören så här. Namnet Jesus, himlens hälsning. Det är namnet Jesus, det är himlens hälsning. Den började jag här lite grann med ifrån Jesaja. När han profeterade om Jesus. Det är Jesus som är himlens hälsning. Det är mitt hjärtas kärlek vann. I det namnet fann jag frälsning. Inget annat frälsa kan.
Det finns alltså inget annat namn under himlen givet, det står i den här boken, genom vilket vi kan bli frälsta, räddade, än genom namnet Jesus. Så det var en liten hälsning som jag tyckte jag ville ge er idag. Och jag återkommer till det här. Hans namn ska ge folken hopp. Det här skulle man kunna säga mycket om situationen som vi befinner oss i. Men jag, min hälsning till oss här idag. Hans namn är det som ska ge folken hopp. Tack Jesus för att du känner oss var och en. Du känner mig, du känner mina vänner som lyssnar här idag. Du ser Jesus, vad de kanske kämpar med. Eller vad de är tacksamma och glada över. Men tack Jesus att i namnet Jesus finns det frälsning. Inget annat frälsa kan. Och namnet Jesus, det är himlens hälsning. Tack Jesus för att vi får be om din välsignelse och din ledning. Vi ber för de ledande i våra länder. Jesus, vi ber för regering och riksdag. Vi ber för de som beslutar de här olika besluten som ska fattas på grund av coronan, Herre. Vi ber om din ledning, att du leder dem och att de fattar de rätta besluten. Vi ber dig för vår egen bygd, Jesus. Vi ber för gränstrakterna här. Vi upplever det jobbigt att gränsen mot Norge ska vara stängd. Men vi ber Jesus att du griper in. I inget annat namn finns hopp än genom ditt namn. Och vi lämnar oss själva och hela den situation som vi befinner oss i ditt namn. I Jesu namn jag ber. Amen. Då får vi lite mer. Förresten, innan när de kommer fram och gör sig i ordning här. Det är så att den här torgscen, taket är läcker. Och det är ju inte bra. Och vi har sagt att vi måste göra någonting åt det. Och det vet alla att sådana saker, det kostar pengar. Och då har vi sagt så här. Att vi skulle drista oss till och ta upp en kollekt här på torget idag. En frivillig gåva som ska gå till och försöka få ordning på det här taket så att det inte läcker. Så, och jag tackar på förhand för din gåva. Du kan väl göra så här när, jag vet inte vem som kommer med korja. Den finns någonstans i en bil där. Och då kan du väl vinka om du vill, känner att du vill ge en gåva. Men idag så är det inte så många som har cash på sig. Men som sagt då, tack ska du ha för din gåva. Tack med dig jag här får leva. Tack att du har öppnat himmelen för mig. Jag har undfått andens kraft i själ och hjärta. Du är värd all lov och pris, min Gud, från mig. Vilken nåd så stor och rik, att Jesus dig och mig blev lik. Fast oskyldig han fick gå den tunga väg. Han betalade med sitt blod, han som själv var ren och god. Ja, han dukar bord om han bara du. Jesus kär, att löftena det håller. Inget kan nu rycka mig ur din hand. Du har gett mig mera än jag
här kan fatta. Jag är bunden fast i dig med evigt band. Vilken nåd så stor och rik, att Jesus dig och mig blev lik. Fast oskyldig han fick gå den tunga väg. Han betalat med sitt blod, han som själv var ren och god. Ja, han dukar bord om bara du vill tro. Jesus, du har ingen boning byggt med händer. Varje synd och sjukdom han i glädje vände. Nej, till hur all makt i himmel och på jord. Vilken låt så stor och rik, att Jesus dig och mig blev lik. Fast oskyldig han fick gå den tunga väg. Han som själv var ren och god, ja, han dukar bord om bara du vill tro. Ja, han dukar bord om bara du vill tro. Då ska vi ta en som heter Var ej bekymrad. Så gott att vara i Herrens omsorg och veta alltid han är mig när. Få lägga alltid hans starka händer när allt omkring mig blott mörker är. Var ej bekymrad, du har en fader som ser till den som är svag och rädd. Var ej bekymrad, till alla dagar han själv har lovat att vara med. En trofast bror går ju vid din sida, en herde god för sitt barn han är. Vi har en fader som själv vill strida för dig och mig, så var stilla här. Var ej bekymrad, du har en fader som ser till den som är svag och rädd. Var ej bekymrad, till alla dagar han själv har lovat att vara med. Snart en dag så är jag förändrat till frid och glädje och harmoni. Då är vi hemma i himla landet och vi är lyckliga, glad och fri. Då ska vi tacka för alla stunder han omsorg hade för dig och mig. Vi hemma är, har bevarat oss på vår väg. Vi hemma är och tänk vilket under han har bevarat oss på vår väg. Då fortsätter vi med en som heter När vi är över. Thank you.
Vi vet inte om vi vill höra mer än en till. Men vi kanske ska ta två. Då tar vi Han kommer snart först. Tänk en dag ska Jesus komma. Thank you.
dig min vän. Låt inget hindra dig min vän. Då ska vi passa på att tacka för oss med en sång här som heter Skulle jag få lämna jorden. Skulle jag få lämna jorden, kanske före dig en gång, kan du möta mig i himlen, där vi ska sjunga jubelsång. Men om du inte först kan se mig, vill jag säga vad jag vill tacka Herren Jesus, som mig frälst och har mig kär. Skulle du ändå gå före, innan min tid här är slut, vi ska ju ändå mötas, där vi aldrig ses förut. Men bara vänta tills snart jag kommer, jag ska då få möta dig. Och låt mig nu berätta var du ska finna mig. Sök mig inte vid pärleporten, och inte på gator av guld, och inte vid jaspismuren. Tänk på honom som betalat min skuld. Jag har längtat och jag har väntat att få se min frälsare kär, att få böja mig vid hans fötter. Sök mig där som Jesus är, att få böja mig vid hans fötter. Sök mig där som Jesus är. Tack ska jag ha. Tack, tack. Tusen tack. Tack så mycket. Att få böja mig vid Jesu fötter, det är ju en förmån. Tack ska ni ha, släktingarna, för vad ni har gett oss här idag. Och det vill väl kanske till att det inte blir så många törmöten i år. Men vi hoppas att vi kan få öppna upp så vi kan ha gudstjänster så småningom. Men därom vet vi ingenting. Men än en gång, tack ska ni ha allesammans för att ni har ställt upp. Och tack för gåvan som ni har gett. Den kommer väl till pass. Det är som avslutning, jag hade tänkt att hoppa över det här, men ja, det är några tankar som har, en fråga som har rört sig hos mig hela veckan som har gått. Och det finns väl någon anledning. Och det är den fråga som Pilatus ställer. Världens viktigaste fråga. Vad ska jag göra med Messias, med Jesus, han som kallas Messias? Och den frågan är lika aktuell idag. Och det är en fråga som vi alla faktiskt måste svara på. Om man säger så här, det rör inte mig. Det är också ett svar. Men min fråga är, den skickar jag ut här.
idag på i avslutningen. Vad ska jag göra med Jesus som kallas Messias? Ja, det absolut bästa, det är att öppna upp sitt hjärta och hälsa honom välkommen. Välkommen in, Jesus. Det är det bästa svar som någon gång kan ge. Och det är den viktigaste frågan som alla måste svara på. Än en gång, tack ska ni ha och Gud välsigne er.